Hej, välkomna till min lektionsserie om brottmål. Och som ni ser här så tillhör det här det som jag kallar för processrätt 2. Det indikerar att det finns en processrätt 1. Den heter kanske nödvändigtvis faktiskt inte processrätt 1 just nu. Jag kanske fixar det sen. Men i alla fall, jag har tidigare spelat in grejer om processrätt, men då på en lite lägre nivå än det som vi gör här, så detta är lite mer avancerad processrätt. Och processrätt 2 består av tre delar, där den första delen är det allmänna regler och principer kring processrätten. Och del 2 är då processrätten i brottmål. Och del 3 kommer vara processrätten i tvistemål. Så då vet ni hur den här lektionsserien hänger ihop med två andra lektionsserier. Jag ska bara kort här inledningsvis visa en tidslinje för ett brottmål. En liten översiktsbild för hur ett brottmål bedrivs. Och sen ska jag då i separata delar här komma in på några utav de här nedslagen i tidslinjen. En sak som jag inte kommer prata om i den här lektionsserien, det är ju den straffbelagda gärningen. Och det har ju att göra med att det pratar jag om i andra lektionsserier. Jag har en lektionsserie som heter Straffrätt 1, som är grundläggande straffrätt. Och så har jag en lektionsserie som heter Straffrätt 2, som är lite mer avancerad straffrätt. Där pratar jag om den straffbelagda gärningen jättemycket. Så det överlämnar vi dit. Ni hittar allting på min YouTube-kanal, så det är bara att söka på de här sakerna i min YouTube-kanal. Det första jag ska prata om i nästa del här då i den här inspelade lektionsserien, det är den så kallade förundersökningen. Och jag har nämnt förundersökningsbegreppet, har jag nämnt även i den första delen i processrätt 2, nämligen allmänna reglerna där. Då använder jag ordet förundersökning en hel del. Det ska vi prata mycket mer om nu. Ja, brott begås eventuellt. Förundersökning startas. Här någonstans så kommer också tingsrätten bestämma sig för om man ska utse en offentlig försvarare och ett målsägandebiträde. Det kanske är så att någon misstänks för brottet här under förundersökningen. Vi ska prata om olika misstankegrader här också. Och tingsrätten tycker att här har den personen då rätt till en offentlig försvarare. Då utses det så att den försvararen ska finnas med även under förundersökningen. När förundersökningen är avslutad så väljer åklagare att väcka åtal eller inte väcka åtal. Om man inte väcker åtal, då slutar ju brottmålet här. Då läggs ärendet ner. Om åklagare väljer att väcka åtal så kan man säga att då startar ju den del av brottmålet, den delen av rättegången som heter huvudförhandling. Så vi ska även i den här lektionsserien nu då hålla isär begreppen rättegång och huvudförhandling så gott det går, även om jag kanske ibland slirar på begreppen också. Rättegången pågår även under förundersökningen och sen så går den in i ett visst specifikt rättegångsskede som vi kallar för huvudförhandling, när åklagaren har väckt åtal. Efter huvudförhandlingen så då avslutar man huvudförhandlingen och sen så säger man att rätten sammanträder. Rättens ledamöter, de som ska avgöra domen, målet, de sammanträder och avkunnar slutligen dom i målet. Och efter dom har avkunnats så kan ju parterna välja att antingen acceptera domen eller överklaga domen om det då inte är i högsta instans, för då är det ju svårt. Om dom inte överklagas så vinner den laga kraft. Och då hänger det ihop med till exempel det vi pratade om i den andra delen här i processrätt 2 om allmänna regler, nämligen processhinder, att om en dom har vunnit laga kraft, då kan man inte ta upp den igen. Då är det liksom slutbehandlat. Bra, men första delen av den här lektionsserien kommer handla om förundersökningen.